Ja, och där var vi tillbaks, för nu så kommer vi alldeles strax dra igång med de härliga bingospelen i våran majspecial, sista dagen på denna underbara temavecka. Om du är med för absolut första gången så vill jag säga extra stort välkomna till er. Vi har ju haft en specialvecka hela veckan här med 4 bingospel istället för de tidigare 3. Och så har vi lite härliga extra vinster också. Får du bingo i 1, 2 eller 3 spel så har du chans på 500 kronor extra. Och får du bingo i något av våra 4 spel har du chans på Express Julia, detta underbara jul, med en högsta vinst på 50 000 kronor. Men för det behöver du få bingo. Får du inte bingo utan har en lott och du inte lyckas i något av våra spel, då har jag extra härliga bonusvinster ikväll. Vi har ju hela veckan haft att en vinnare vinner 1000 kronor och det har vi kvar. Så någon av er som får bingo, eller som får bingo eller inte får bingo, som har en lott kommer vinna 1000 kronor. Dessutom så drar jag 5 vinnare som vinner varsin ny lott och det har alla med lott chans på. Så det finns goda anledningar att kanske skaffa sig en extra lott till kvällens program. Men sen så finns det det som jag tycker är så härligt med våra specialveckor, och det är att vi har livemusik av underbara Perra Strandberg här. Hej, vad mysigt detta är. Ja, det tycker jag också. Hej ner hemma också. Hej hej allihopa. I måndags, ljusets dag. Ja. Tisdags var det 17 maj. Då var det norska toner. Ja. Så var det lite önskelåtar igår. Ja, Nanne fyllde år igår. Ja, precis. Det var ju härligt. Fyllde 60. Ja. Jämt. Och nu när det ändå är majspecial så har vi snackat ihop oss lite om att det verkligen blir majtema på musiken. Vi ska krydda med maj. Och maj och majken, grattis till er. Och det är maj och det är majspecial. Ska vi ta ettans bingo redan nu? Ja, vi kan prata om vad det är för låt i alla fall. Jag hittade en låt som Electric Banana Band hade som heter Maja, min piraya. Ja, just det. Ja, men så kan vi tänka faktiskt. Ja. Vi har ju några sekunder kvar innan vi ska dra igång första bingospelet. Om ni kommer på låtar med maj i på något sätt, skriv dem så kan vi se. Så kan Perra plocka upp här. Det finns ju då maj eller maja eller sådär. Till och med på engelska om man funderar lite grann. Så passa på och fundera och skriv i chatten. Under tiden så säger vi varmt välkommen till André Laos, våran tekniker för kvällen. Hallå! Hallå! Hej på er hemma, hej hej. Är du laddad, André? Ja, jag är alltid laddad, alltså det är liksom så. Skönt! Mm. Ja, jag är också det. Anar H skriver hej André och Malin Sö skriver hej till dig också. Och Solen 5 skriver hejsan André 2. Maja hi, Maja ho. Där har du bra. Mycket bra. Du hänger med i chatten där. Det är bra. Ja, vad bra. Det verkar som att ni är otroligt laddade för att spela bingo. Och det ska vi göra nu. Vi drar igång med kvällens första. Och ni har chans på 500 kronor på en vågrätt rad. Stort lycka till allesammans, för nu kör vi. Gustav 47, 47. Olof 64, 64. Lillbabs sjöng om 5 maj. Olof 62, 62. Men vad det var för låt? Ska jag fundera på. Bertil 10, 1, 0. Niklas 44, 4, 4. Just det Per, när lillan kom till jorden, det var i maj. Bra. Bertil 12, 1, 2. Duktiga ni är. Ivar 21, 2, 1. Gustav 58, 5, 8. Bertil 14, 1, 4. Ivar 25, 2, 5. Bertil 7, en enkel 7a. Niklas 34, 3, 4. Du känner la maj, skriver Sivan. Gustav 50, 5, 0. Nu börjar hjärtsymbolerna komma här också. Många som har 4 i rad, någon är 72 bland andra. Gustav 59, 5, 9. Och Anar H har fått bingo, grattis. Vi fortsätter med Ivar 20, 2, 0. Och där tar vi kvällens första paus. Och Solvegas, glad i hågen, fotogbg, miss G, Sara 90 med flera har nu 4 i rad. Det är alltid lika spännande. Om ni är med för första gången så betyder en hjärtemoji i chatten att man har just 4 i rad. Och kanske hör de här hjärtslagen i bakgrunden av musiken och bingoutropen. Men vi har ett gäng nummer kvar. Jag önskar er alla lycka till. Så fortsätter vi att njuta av musiken. Och vi fortsätter med Niklas 35. 3-5.
Bertil 6, en enkel sexa. Niklas 33, trea, trea. Och Geli 12502 för bingo, grattis. Ivar 30, trea, nolla. Ivar 22, tvåa, tvåa. Olof 75, sjua, femma. Olof 61, sexa, etta. Hined och Kitty 54 och Emlisa har fått bingo. Och där gick också gånggången. Anar H, mormor SR, Lina MH har fått bingo. Många, många fler. Stort grattis till er alla. Kul att se. Grattis till er. Vi ska ta och kika på några bingovinnare här. Gydde, Alms och Anjö 53744 i Ängelholm. Det var ju precis där pollenkungen bodde. Gösta Karlsson som Annika pratade om igår. 100 kronor var högsta jag kunde se där till Gydde. Grattis. Och som extra vinst i ettans bingo så går ju 500 kronor till en bingovinnare. Och vi ska ta och kika på vem det är. Stort grattis till CASJ 31603 i Domsjö. Grattis till dig. Och de här pengarna, de går ju in på spelkontot efter sändningen sen. Vilken vacker melodi det är i Maja med Maja. Ja, det. Jag tänker det är lite som en skojsam låt sådär. Men när man bara hör, det är väldigt snyggt. Ja, snyggt. Vem var det som skrev musiken? Jag tror att det är Janne Schaffer som har gjort musiken till den här låten. Det är så. Han gjorde ganska många och elektrik bland andra bands låtar. Janne Schaffer. Otroligt snyggt är det i alla fall. Ja. Vi på tal om musik och härlig musik så kommer Lasse Åberg, skriver Jesper där här. Och han... Han var i alla fall med och sjöng, Lasse. Ja, jag gjorde texter tror jag också. Ja, Lasse Åberg. Det kan jag tänka mig. Han var ju väldigt skicklig med manus som inte annat för sina filmer. På tal om vacker musik, men kanske ändå lite mer modern så är det den 39:e upplagan av Grammisgalan ikväll som sänds live ifrån Annexet. Och en som är lite favorittippad eller som har väldigt många nomineringar i alla fall, det är Miriam Bryant. Jag tror det är 4 eller 5 kategorier som hon är nominerad i och chans på att hem riktigt många härliga priser. Hon kommer också att uppträda och det gör även Thomas Stenström och det finns, jag har skrivit upp några fler. De heter A36, känner jag inte till. Och Agnes, som ni kommer ihåg från Idol, kommer också med och sjunga ikväll. Så vill ni se detta så ska ni gå in på TV4 Play för det startar 19:30. Så det passar alldeles utmärkt direkt efter Bingolotto Express här. Men vi fortsätter här i programmet med vårt härliga majtema. Jajamän. Vad tänker du dig härnäst? Det är ganska många som har skrivit faktiskt Maj på Malö. Och vi kan ta en Evert Tåbare. Han har gjort så mycket fina låtar. Underbar. Maj på Malö. Vi kör den och sen drar vi igång med tvåans omgång. Lycka till nu allesammans. Ivar 19, etta, nia. Och Malmöiten blev superglad. Olof 75, sjua, femma. Niklas 40, 4, 0. Och tjalala, lotten kommer fram automatiskt under bingospelen. Vi fortsätter med Gustav 57, 5, 7. Det skiljer sig lite i express mot vanliga. Bertil 7, en enkel 7. Ivar 26, 2, 6. Olof 74, 7, 4. Ivar 16, etta, sexa. Ivar 22, tvåa, tvåa. Gustav 48, 4, 8. Bertil 5, en enkel femma. Bertil 9, en enkel nia. Olof 63, sexa, trea. Glad i hågen skriver Per så fint och applåd emoji. Niklas 39, trea, nia. Ivar 20, tvåa, nolla. Gustav 47, fyra, sjua. Gustav 56, femma, sexa.
Bertil 1, en enkel etta. Och det är många, Sara 90, Nio, Suma med flera som har fyra i rad. Olof 64 kanske kan vara till hjälp. Sexa, fyra. Och där tar vi pausen i tvåans bingo här. Underbar musik, Per. Tack. Ekby 3, Miss G, Foto GBG, Pia Fia. Det är väldigt många som är nära. Men vi ska se vilka av er som får bingo när vi fortsätter med tvåans omgång. Bertil 3, en enkel trea. Olof 67, sexa, sjua. Bertil 4, en enkel 4. Bertil 10, 1, 0. Gustav 51, 5, 1. Bertil 8, enkel 8. Ivar 30, 3, 0. Gustav 54, 5, 4. Niklas 35, 3, 5. Olof 62, 6, 2. Och där gör gånggången i tvåans bingo. Grattis det som fick det. Riktigt, det är alltid en rysare på slutet. Men som det är med bingo, de fem sista numren kan ju förändra allt för alla. Ni är goa också, Sivan och Solen och Miss G som grattar varandra. Vi ska ta och titta på några av er som fick bingo i tvåans omgång. Då har vi Paba, vi har Miss Otis och vi har Nasse 71, Gustavsberg, Långsele och Oskarshamn. Grattis till er alla. Vi har även efter tvåans bingo 500 kronor som går till en glad vinnare. Och så säger vi grattis till Tida 35336 i Göteborg. Stort grattis till dig. Ja, musikåret ska ju hyllas i Grammysgalan här ikväll. Och det var ju på Grammysgalan, Per, som det olyckligt början 90-talet någonstans som Popsicle var riktigt tykna i tonen mot Arvingarna. Ja, jag, men jag har sett detta klipp. Jag såg det inte live då, men jag har sett det efteråt. Det var inte så snyggt gjort där. Det var inte det. Det var en stor groda, om man säger så. Ja, aha. Men någonstans så fick de ändå möta sig så mycket bättre, ja, i somras. Ja. Det verkar som att det är rätt ut det där. Det har gått många år sedan dess. Ja. Och Arvingarna, de kommer till Bingolotto. I alla fall Kasper och Lasseman kommer till Bingolotto på söndag. Just det, de ska prata om Lassemans altan. Och ja, en ny program i det, va? Jajamän, musikprogram. Ja. Och när vi ändå är inne då på liksom den här tiden och Grammyskalan och sådär. Det hände ju väldigt mycket 92. Jag har tittat lite, om vi backar liksom 30 år från i år. Då kom ju Nirvana, grunchen tog över liksom världen på något sätt. Rage Against the Machine, ganska hård musik. Ja. Samtidigt var det också mycket klassiska artister och sådär som släppte nytt. Bob Dylan, Bruce Springsteen, Monica Zetterlund. Just det. Om du tänker tillbaka på de klassikerna som ändå levde kvar in på 90-talet. Har du någon låt som kan kopplas till Majda? Ja, jag tänker på Ted Gärdestad som hade ett ganska långt uppehåll. Efter han hade sin första veva där på 70-talet och i början på 80. Sen hade han en paus. Men sen kom han ju tillbaka och gjorde en platta med låten För kärlekens skull. Och även låten som jag tänkte spela till treans bingo som heter Äntligen på väg. Det är så fin. Och där är ju de här två raderna som är så fina. Luften smakar som en jordgubbspaj. En solig dag i maj. Majspecial. Mycket bra. Vi njuter av den. Vi spelar treans bingo. Chans på 2000 kronor. Och nu kommer lotterna upp på nytt. Och när de har gjort det så drar vi igång med treans bingo. Och första numret, det är Ivar 19, 1, 9. Olof 74, 7, 4. Ivar 23, 2, 3. Niklas 31, 3, 1. Ivar 20, 2, 0. Gustav 51, 5, 1. Ivar 25, 2, 5. Bertil 6, en enkel 6. Vacker musik. Olof 67, 6, 7.
Olof 70 7-0. Olof 73 7-3. Gustav 59 5-9. Och Solstorm, Malin Sö och Sivan har 4 i rad. Leanne också. Vi fortsätter med Olof 62 6-2. Bertil 9, en enkel 9. Bertil 13 1-3. Niklas 33 3-3. Och Jesper R vill höra studentsången. Jaså, se om vi kan lösa sen. Niklas 42 4-2. David S har fått bingo här. Grattis till dig, och många är nära med hjärtsymboler. Gustav 55 5-5. Niklas 44 4-4. Ivar 28 2-8. Bertil 4, en enkel 4. Och där tar vi tredje pausen för kvällen. Här är treans bingo. Till alla studenter vill Jesper att vi sjunger studentsången. Det ska vi lösa sen, tycker jag. Solstorm har fått bingo, grattis. 64 kommer inte, skriver Åskroken. Det vet vi inte än. Vi har ett gäng nummer kvar här i treans bingo. Jag kan bara önska er stort lycka till när vi fortsätter med treans omgång. Niklas 40 4-0. Ivar 24 2-4. Och Noah fick bingo, grattis till dig. Niklas 38 3-8. Ivar 18 1-8. Ivar 16 1-6. Emlisa har fått bingo, grattis. Och Bertil 12 1-2. Bertil 2, en enkel 2. Och Kattis och Slösa har fått bingo. Härligt att se. Gustav 52 5-2. Niklas 45 4-5. Och där gör gånggången från norr till söder. Stort grattis till er som fick det. Slösa och Kattis var de sista jag såg i chatten. Där kommer en till. Ska vi se. Kapi kanske. Stod. Och Geli, bingo igen, 10 kronor. Helt oavsett vad man vinner för belopp i bingospelet, så har man ju chans på Express Julia sen. Och även när vi har vår majspecialvecka, chans på 500 kronor extra. Men vi börjar med att kika på några bingovinnare från treans omgång. Då har vi Kattis, Daka och David S. Stort grattis till er. Och då, kvällens sista 500-ring till en av bingovinnarna, den går iväg nu. Frågan är var den hamnar. Det är Noah ifrån Diö som vinner 500 kronor extra ifrån treans bingo. Stort grattis till dig, Noah. Sjung om studentens lyckliga dagar. Låt dem oss fröjdas i ungdomens vår. En klappa hjärtat med friska slag. Den ljusnande framtid i vår. Inga stormar än i vårat sinne bo. Hoppet är vår vän, och vid dess löften tro. När vi knyta förbund i den lund, där de härliga lagrarna gro. Där de härliga lagrarna gro. Hurra! Ja, André. Ja, härligt! Ja. Texten satt, och vill ni höra en roligare text så kan ni gå in och lyssna på Povel Ramels version. Ja, den kan man nästan bättre, men den ska vi inte sjunga nu. Sjung om fru Svenssons lyckliga kar. Så går den. Väldigt rolig. Åh, en ljus elefant i ett snår. Ja. Jajamän, ja, den är väldigt rolig. Ja. Men vet ni vad? Älskar när ni sjunger, skriver de här. Ska vi ta och sjunga ur sen? Det kan vi göra. Ja, och då finns det ju en låt som du så fyndigt kom på. Ja, det är majspecial. Maj och Mike är närmsta. Och det är självklart att vi ska sluta med My Way sen. Jajamän, ja, det gör fick vi. Jag säga den. Men nu är det firans bingo. Har du någon låt som kan lämpa sig? Oj, ska vi se. Behöver du hjälp av våra tittare? Ja.
Skriv på låtar som har med Maj att göra. Under tiden så ska ni veta det att Lotta är ju tillbaka på söndag. Hon har med sig Lustans lakejer, som tidigare nämnt Lasseman och Kasper från Arvingarna. Men jag skrev jag tidigare Maj på Malö, den har vi hört. My Way kommer vi sjunga snart. En vacker dag, Mango. Du känner väl Maj, skriver Kristin. Har du koll på den låten? Nej. Oh my, oh my. Hur gick den då? För tårar i ögonen när jag hör den sången. Härligt, Eira 07. Skrev önskade My Way. Ja, men då ska vi ta den. Skånska. Sommartider. Ja, ja, visst. Vi kör sommartider i fyra spring. Det får bli ett litet medley. Ja. Du tar vad som kommer för dig. Ja, sommarlåta. Men ni ska få upp lotterna på nytt, för det är dags för kvällens sista och veckans sista bingo här från Bingolotto Express. Fyrans bingo med chans på 5000 kronor. Lycka till nu allesammans, för nu kör vi igång. Niklas 34, 3-4. Ivar 19, 1-9. Niklas 37, 3-7. Gustav 54, 5-4. När lillan kom till jorden sen, det var ju med i maj. Ivar 21, 2-1. Bertil 8, enkel 8. Gustav 49, 4-9. Bertil 12, 1-2. Niklas 33, 3-3. Olof 65, 6-5. Ivar 20, 2-0. Ivar 23, 2-3. Olof 71, 7-1. Surtanten Teba Solvegas 9. Linnea Emma har 4 i rad. Spännande blir det, och vi fortsätter med Bertil 14, 1-4. Sommartider, hej, hej, sommartider. Olof 61, 6-1. Gustav 56, 5-6. Olof 62, 6-2. Och där tar vi kvällens sista paus. Har du när lillan kom till jorden i fingrarna, tror du? Ja, det är med Maj där i alla fall. Nu vet jag att ni är på helspänn, för det är bara några nummer kvar här i fyrans bingo. Kanske sista chansen att ta hem en bingovinst, och sen också Express Julia vinsten. Vi ska se vilka av er som får bingo när vi fortsätter med fyrans bingo. Ivar 29, 2-9. Niklas 44, 4-4. Ivar 24. Olof 66, 6-6. Gustav 60, 6-0. Olof 64, 6-4. Niklas 41, 4-1. Gustav 55, 5-5. Olof 74, 7-4. Och Sivan har fått bingo. Grattis till dig. Ivar 22, 2-2. Och där gör gånggången i fyrans bingo. Anar H, han får bingo. Linnea, Emma, lika så. Var det så att du var en av dem som inte fick det, så kom ihåg att du hade nitlott på en rätt bra dag ändå. Du har chans på både 1000 kronor och att vinna en ny lott. Jag drar ju 5 vinnare där alla med lott har chans till ny lott. Och även en vinnare till 1000 kronor där alla med lott har chansen. Men har du fått bingo, så här i fyrans bingo, så kanske du är en av dem som jag kommer nämna nu, för vi ska kika på några vinnare. Pysslan, Minimi och Anne-Mari, grattis till er!
Och har du då fått bingo i något av de fyra spelen så ska du nu spärra upp ögonen lite extra, för vi ska snurra på det återvärda hjulet Express Juli. Ja, det är spännande. Sist du drog, Andreas, så stannade nästan aldrig hjulet. Nej, visst. Vi ska ta lite mer lagom hårt idag. Chans på 50 000 och vi snurrar semihårt. Så, någonting. Ja, det kanske är det bästa jag har gjort. Ja. Det vet vi inte. Lagom, sa 90. Precis, det var lagom hårt. Lagom. Vi ska se. Blir det 500 kronor? Blir det 1 000? Blir det 2 000? Blir det 5 000? Eller blir det 50 000 kronor? Oj, det blir 2000 kronor kvällen till ära. 2000 som går ut till den av er som fick bingo. Här är härligt. Bra vinst att avsluta en torsdag med. Då säger jag grattis till Tida 35336 i Göteborg som tar hem 2000 kronor från Express Julia utöver det som har vunnit i bingospelen ikväll. Och då har vi ju bara våra bonusvinster kvar och då har ju alla med lott chans här. Och vi börjar på att kika på vem som tar hem 1000 kronor i kvällens program. Då säger jag grattis till Gilly, G-E-L-I 12502 i Tyresö. Stort grattis till dig. 1000 kronor in på spelkontot bara. Härligt. Och så är det fem vinnare som vinner varsin ny lott. Jag säger stort grattis till Gunsan 57, Turel 45, Glad i Hågen, Kramerika och Ekeby 3. Grattis till er. Och jag hoppas och tror att ni är med mig igen på måndag. Då är vi tillbaka i vår ordinarie kostym. Tre bingospel, härliga extra vinster och bonuslotter och högt tempo. Dessutom kommer vi prata lite grann om berg. Kommer återkomma till det på måndag såklart. Innan det ska vi ha en riktigt härlig helg. Och tack så hemskt mycket, André. Tack själv. Nu har vi ju lovat våra tittare här att vi ska sjunga My Way. Så ja, jag tycker maj, vi gör det. Ja, det tycker jag. Sköna maj som är My Way. Lämna nu under tiden. Ta väl hand om er. Så bjuder vi på lite sång här för er som vill ha kvar någon minut. And now the end is near, and so I face the final curtain. My friends will say it clear, I'll state my case, of which I'm certain. I lived a life that's full, I traveled each and every highway, and more, much more than this, I did it my way. Regrets, I have a few, but then again, too few to mention. And I did what I had to do, I saw it through without exemptions. I planned each charted course, each careful step along the byway, and more, much more than this, I did it my way. Yes, there were times I'm sure you knew that I beat off more than I could chew, burned through it all. When there were doubt, I ate it up and spit it out. I faced it all and I stood tall and did it my Specialen är avslutad. Tack snälla för att ni hängde kvar en stund. Det har varit väldigt roligt att leda denna veckan två avsnitt. Och så har ni haft äran att spela bingo med både Fredrik och Annika. Men nästa vecka, då är vi tillbaka igen i underbara Bingolotto Express. Måndag till torsdag, precis som vanligt, 19.00. Ha en riktigt trevlig helg. Och kom ihåg att överskottet, det går till Svensk Föreningsliv. Ni är bäst. Ha det gott. Hej då!